Goal. What the fuck? Go! Bitch! Nu ska jag göra till upp. The man, vänta, där. This man have a tail whip now. 3, kör. Oj, vilken kille! Pip! Hur paus ska vara det? 2, 3. Den här killen kör karate på hög nivå. Fade out. Nu är det sin tail whip. Oj. Fail.